jag förstår inte hur man inte kan prioritera kvinnovården mer än vad man gör. Det är 50% av landets befolkning som riskerar livet när man skaffar fler barn. Det gör mig skitförbannad faktiskt. TV4-nyheternas rundringning visar att barnmorskebristen i sommar inneburit mer övertid för barnmorskorna. Och i Umeå fick man bara 3 veckors sammanhängande semester, så någon riktig återhämtning blev det inte. Det är det som är risken, att det blir ju ökning att långtidssjukskrivningar och korttidssjukskrivningar för att folk inte orkar. Vi har en mycket både mental och fysisk jobb att göra, och vi måste vara 100% bra, må bra för att kunna klara av det här jobbet dagligen. Bristen på barnmorskor gjorde också att 34 kvinnor i Stockholm tvingades åka till ett annat län för att föda. Vi sätter oss redan nu och börjar utvärdera den här sommaren, så att vi kommer i läge till sommaren 2018 som vi tycker är bra. Och det handlar om att se över arbetsmiljö, arbetssätt, scheman, lokaler.